Djurparken Zoo handlar om att komma djuren väldigt nära. De är i fokus. Så istället för bara berätta om våra djur, tycker vi att djuren kan få tala för sig själva. Så då tänkte vi, varför inte slänga in ett par GoPro-kameror till dem? Så att de får visa hur deras dag ser ut, sett ur deras syn. Lemurerna, de fixade det hur bra som helst. De tog selfies och de bar runt på kameran precis som de skulle. Surikaterna däremot, de förstod ingenting. Och givetvis, då blir det en hel del selfies. Nej, att låta en gibbonapa hålla i kameran själv, ja, det blir ju inte alltid som man har tänkt sig. Men det är det som är så spännande. Det är väl egentligen ganska rimligt att låta djuren få visa vad som är värt att visa upp härifrån parken. Välkommen till en nära djurupplevelse på Parken Zoo. Hoppas man kan klippa och plocka och... Ja, det är så bra! Alltså, det är så... Åh, jag är så himla! Jag kan bara ta den här.